What is you doing? Okej, god morgon allihopa och välkommen till dagens vlogg. Yes. Yes, idag är vi jump idag har vi tänkt att göra banger faktiskt. Idag är det banger, så idag har vi tänkt få med mer när vi tränar på flipsen liksom. Inte bara som vi gör annars, bara filma när vi gör trixen, utan liksom lite progress, liksom se hur vi gör, liksom hur bättre förbättringen på trixen blir. Ja, och sen är det alltid som man spekulerar som fan på bussen typ. Göra, vad heter, full in back out och bla bla bla. Och sen kommer man in där och sen vågar man inte. Men vi ska försöka dra lite häftiga grejer idag. Ja, vi ska försöka. Som vanligt kör vi 2 timmar idag och det kommer bli en fet sesh, eller hur? Ja, idag kommer bli fett sesh. Jag bara kör då. Så, ja, nu kör vi. Ja, ja. See you in omklädningsrummet. All right, nu är vi inne på jump. Nu är vi inne i omklädningsrummet. Dags att dra ut. Vi har fixat det här med 2 timmar sesh going. Då är inte ens någon framme här. Och bow. Sen så rappar vi Gr4vity Bros tröjorna också. Det är så yes. Långt, så att det inte kommer med. Lite varmare, men vi rappar teamet. Yes. Så nu kör vi fett sesh. Let's go, vi kör superdrum först va? Yes. Yes. Rygg 360 line. Two thousand years later. Sketch of our sisters. Art of motion. Art of... Måste lära mig släppa ut i rätt tid. Ja, det är nära. Oh, så är det klitlifen. Och så där, men... Ah. Oh, vilken spin! Hur ser du? Ja, jo, det var det. Alltså man bara... Nej, man ska ju ändå inte landa bra på den här. För den här kan bryta benen. Det är det enda stället du ska landa skit på. Genom arslet där. Ja, det är bra ställen att landa på. Vortex. Yeah. Det vart lite sned. Fett nice eller vad? Det är en safety landning typ. Next level of vortex. Ja, man sitter i gärdet och slänger upp handen här och sen trappar back typ ner. Styler. Måste bara gå till lite cleanare. Älskar jag landningen nu landade på ryggen. Ja. Du bara... Ginger flip. Jag gjorde den här förra gången, tror jag. Det vart rätt bra faktiskt. Jag vill bara få lite mer spin och lite mer höjd. Åh, oh, yes. Ah. Snabbare var den alltså. Ja, ah, men mindre höjd kände jag. Men snabb. Ja, den där kanske jag kan ta från höjd typ utomhus, tror jag. Snabb som fan. Snabb. Bara ta på sig glajerna. Yes. Den där vart bättre. Warm-up, double side. Bara en warm-up, sen kommer alla back. Yeah. Där fastnat med fötterna. Sen är snowcamp i trippel tror jag. Jag känner fart. Oh, what the fuck var det där? Jag vill typ börja så här. Så här snett eller så här lite böjt. Sen bara. Ja. Och så gör grupperingen tight på tänka. Kan bara halva. Skulle jag full? Kom inte liksom in i spinnen och kolla på att tappa strumpor. Det är problemet. Basic. Ett steg närmare att landa på. Idag är fortfarande för snabbt fast när jag gick avsakt. Jag måste ännu slöare sig såhär va. Vad ska du göra såhär jättesakta? Ah, nej, alltså front till rolling. Front och sån diva ner i roll sån. Yes. Oh jäklar vad snabb du var. Inte riktigt frisbee va? Alltså jag vet inte. Jag tror första var frisbee. Alltså jag gick in i typ en andra som var front typ. Så du gjort ett gräs här roll? Jag tror det där faktiskt vart frisbee. Det kändes som en frisbee. Jag låter typ med huvudet neråt så här hela tiden. Jag kollar neråt marken och så snurrar allting så. Då tror jag det är en frisbee. Ja. Pull over line. Ja, lite sketchy. Fett. Ganska fett faktiskt. Landade ju mjukt på airbaggen. Jag går på kanten. Jo, och smackade i arslet ganska rejält där borta vid airbaggen. Alltså, jag tänkte så här. Jag fick inte fram handen vet du, för att ta emot mig. Så landade jag rätt på arslet. Kör en round of full lite. Ganska basic på airtrack faktiskt. Skulle vilja kunna göra double full, men jag är inte så rak. Jag korkar ju mer om man säger så. Det var väl lite inkräktare på airtracken här borta, så vi får vänta lite. Ajajaj. Vill du inte hoppa in i någon? Rasmus Franzén.
little kid with green pants. Epic rap battle. Master. I can do this like I cook pancakes with your mom, boy. Damn, I roasted him so hard. Titta, han hoppar ner. Kolla liksom, han klarar inte så. Det var så himla fire, så han bara droppar mixtape. Little flips by huge flip. Ja, nu kör vi. Men det har varit ju bra. Vart den rakt så här fullen. Ganska visst. Jag tar det som ett okej i alla fall. Yes. Det är lite drickpaus, bara så också lite. Ta någonting och... Oh, ja. Jag fick nästan till spinnen på den här. Ja, det var ju den spinnen. Ja, nice. Ja, det var ganska häftigt trick som den från crewet visade oss att köra. Som har varit här och fyllt på airtracken och allting för att få rätt bounce och allting. Nu är den hård och bra studs. Hård och bra studs. Innan var den ganska mjuk. Bra att den är hård. Ja, nice try flip. Se om jag klarar en line utan att hopa i hjälmen som förra. Oh shit, jag trodde det kom någon. I was scared. Ja, den var lugnt. Fail army next. Alldeles för långt. Det var nära, men det funkar i alla fall. Vi kör lite längre. Jag vet inte, kanske prova att dra isär dem lite mer. Se om det här går. Du klarar lätt, du klarar typ, alltså mycket mer än det där, flyttar två kuper typ. För du hoppar här, du landar typ så här långt också. Hur är tankarna just nu? Långt är tankarna just nu. Vill du flytta mer eller? Det börjar bli läskigt. Det kom ganska bra alltså. Det kändes som att jag skulle slå i huvudet nu. Jag trodde att jag låg så här. Fick inte det på cam, men Joel avslutar session med ganska bra neckbreaker också. Åh, fy fan. Jag svinner inte om jag böjer, alltså rör huvudet fel. Slå i hakan så här mot det här. Så att det är bättre att jag håller huvudet bra. Joel står med en kylklampa. Det är att han hade den i väskan. De frågar, Jan på personalen frågar liksom om hon skulle hämta kylklampan där först, men... Jag trodde alltså, det kändes inte som så. Först kändes det så jag fick mest ont i hakan, för jag slår i hakan i bröstkorgen då. Men nu känns det över hela den här sidan av nacken. Men man kan inte bryta nacken av det. Liksom. Då ska man nej, det går inte ens. Och bara rycka till så bryta. Då måste man verkligen landa. Ja, då måste du landa på nacken liksom. Och liksom, du skulle köra typ någon frontgrej på trampen. Väldigt svårt att förklara, men sen så landar du liksom på ryggen och smäcker till nacken in i bröstkorgen. Eller hakan in i bröstkorgen, men nacken hänger ju på liksom. Och sitter där. Det ser du inte fick på det här alltså. Ja. Jag tror man inte skulle se så mycket ändå, för det gick så snabbt. Jag ska ju till Malmö på måndag, men så hoppas det inte håller kvar sig. Nej, jag hoppas att det går över alltså. För vi ska göra så här vloggar, så här daily life med både Rasmus och mig. Ja, Joel i Malmö och mig i Göteborg. Så nu fänger vi Rasmus i Malmö. Eller Rasmus i Göteborg och mig i Malmö. Så ni får se lite, eller vi berättar mer om det här sen. Ja. Så att ni vet lite WhatsApp liksom. Här har jag hittat spottet. Där. Är det mitt på den där fläcken då? Nej, precis bredvid där. Lägg den där. Där jag har den. Det är bra. Right on the spot liksom. Det där känns här. Stöd vid ryggen då. Ja, det blir i alla fall jäkligt bra klick. Bättre än den här vloggen. Bryter nacken. Nu ska vi till Giganten köpa en sån här, vad heter det, Lightning med till USB. Till USB-port, ja. Som du behövde ha till den där grejen som du köpte förra gången. Yep. Nu drar vi till... Vänta, är det fokus? Ja, det blir inte bättre så. Nu drar vi i alla fall till Elgiganten. Elgiganten, ja. Fixa den där Lightning till USB-port-grejen. Så syns inte på Elgiganten. Brukar filma den ganska ofta, men syns där i alla fall. Okay, här har vi Lightning to USB camera adapter. Då får vi bara hoppas på att det funkar, men det borde det göra. Tackar. Hej då. Det är roligt, det är stel i nacken. Det börjar bli bättre än fan förut, var det hemskt alltså. Det känns som om man hade bara squeezat musklerna med sån där hydropress, vet du. Välkommen ombord på Östgötapendeln. Tåget går mot Motala. Den tror jag. Hör du? Snärsen är ju så jävla höga. Jag hör det så här bara. Jag vet inte om man hör på kameran, men jag hör. Skar. Kolla in den här duvan alltså. Den har suttit där ända sedan i morse när vi var. Japp, den ville flyga ut, men... Alltså den vill flyga ut, men det går inte att flyga ut här. Tyvärr kan vi inte öppna här, så han hade kvar där inne tills han kom på att man kan flyga ner. Men kolla in hans huvud alltså. Han har så här kraschat så mycket så att det är platt. Så här. Där ser ni. Han är helt blodig på hela huvudet för att han har kraschat in. Man kan typ se här borta. Så här blodfläckar och sånt här. Så jag hoppas att han kommer på att han kan flyga ner snart, för han har alltså suttit här. Alltså det är ett stort hål ner, det är bara... Alltså det är ju...
Det är säkert så skitigt så att ni inte ens såg någonting, men liksom, det är bara ett hål rakt ner så han borde ju kunna se. Ja, men kolla liksom, han har krossat hela huvudet där liksom. Hoppas att han kommer ut där då. Ja men. Okej, nu har jag försökt att mata duvan i typ 20, nej inte 20 minuter, en kvart kanske. Ja. Jag vet inte, men den vill absolut inte ner alltså. Vi fick lite bröd av hon tåg i världen där eller någonting. Hon hade bröd i sin väska så bara slängde vi där nere, men han vill inte käka. Nej. Det är liksom gratis Subway för duvor. Ja, han bara, nej, jag tyckte precis. Kanske inte var hungrig efter all den flyt upp i taket. Han borde bli trött efter att flyga runt och slå i huvudet i en glasruta hela dagen. Innan sen vi åkte dit vi kom hem, han är helt blodig. Ja, han har ju suttit där hela tiden, så han kommer nog dö snart om man flyger ner och äter bröd. Yep. Okej, så nu har jag tänkt att prata lite om det där som vi nämnde förut, om att vi ska iväg i några dagar. Yes, jag ska till Malmö och du ska till Göteborg. Så det blir liksom två olika resor, vi är borta samtidigt. Vet. Den här vloggen som ni kollar på nu har ju kommit upp på onsdagen, ska den ha gjort. Jag har liksom ställt in så att den läggs upp då. Nu när vi är borta på de här tripsen kommer vi också vlogga, fast då enskilt. Det blir lite svårt att vlogga tillsammans när Joel är typ 4 timmar bort från där jag är. Ja, det är nog mer fan. Och det ligger ju åt andra hållet. Ja, jag kommer vara typ 8 timmar ifrån. Ja, det är bit ifrån ifall mellan Göteborg och Malmö, så tar ett tag. Och... planen är att jag ska till Emporia, köpcentret. Och antingen samma dag eller nästa dag ska jag till stranden där. Och där är det nice att köra flips. Jag kanske drar till Airwhip med, men vi får se hur jag vloggar lite. Ja, jag ska i alla fall till Göteborg. Den här veckan är det Gotia Cup. Ska kolla när min syra spelar. Kanske får se lite när hon spelar också. Jag vet inte, får se hur mycket hon vill ha med i vloggen också. Jag vet inte, i alla fall sen så ska jag försöka dra och göra lite roliga grejer också. Ska i alla fall försöka åka till någon trampolinpark typ som Jump. Jag har hittat en som heter Airhop. Jag vet inte om ni kollar på de här, vet om Thomas och Malin heter. Thomas och Malin, ja. Ja, de har varit där någon gång. Så om ni vill se hur det ser ut ungefär så kan ni kolla på deras video. Sen Malmö har ju Bounce med. Så antingen Airwhip eller Bounce jag ska till. Ja, Joel har lite mer att välja på. Jag försöker leta efter ställen sådär. Jag ska försöka hitta någon parkourpark också. För det kommer bli fett varmt hela den här veckan också. Det ska bli upp mot 27 grader liksom. Så det kommer bli svinvarmt ute. Och alltså det är varmt ute idag och det är bara 21 grader ute. Och svettas ihjäl, fast det kan vara också att vi har varit i Jamp. Men alltså det är varmt ändå. Så att vi sitter i skuggan här nu eller vad ska vi göra de här som vloggs eller? Och då kör du en vlogg under hela veckan. Så du kör lite under varje dag. Ja, får typ klippa ihop det snyggt mellan varje dag och allting. Och sen så får ni se mycket flips kanske också. Hoppas jag. Och hänga med mig och se vad som händer där. Och så hoppas... får ni hänga med Joel och vad som händer också. Hoppas jag kan göra mycket flips nu när jag har det här. Ja, vi hoppas att Joel snackar är bra så han kan dra feta tricks i Malmö. För det ska vara tråkigt att åka till Malmö och inte kunna köra flips. Det är jävligt surt alltså. Ja, så jag hoppas verkligen att Joel kan köra flips. Jag är ganska helad. Eller jag har inte ont någonstans faktiskt. Så det är ganska bra. Så jag ska inte flippa någonting förrän vi ska till Göteborg. Så. Samma här. Så där var det där vi skulle säga ungefär tror jag. Fett, fett. Yes. Nu tycker jag vi kör real deal avslutning va? Yes. Okej, så nu har jag tänkt avsluta dagens vlogg eller hur? Yes, well, nice vlogg på jump utom nacken då. Men det är liksom det är sånt som händer. Ja, det är sånt som händer. Ganska så fet dag. Ganska så feta flips också. Den här gången i outrot så kommer vi i alla fall ihåg att sätta in sladden i micken. Så nu hör ni i alla fall vad vi säger för någonting. Perfekt. Ja, i alla fall det laddar vi har gjort idag i alla fall. Yep. Yep. Så om ni gillade videon så trycker ni på gilla-knappen eller hur? Yep. Om ni inte gillar videon så trycker ni inte på gilla-knappen. Vänta. Håll upp sig sådär igen alltså. Ni gör så här istället va? Tryck på gilla-knappen istället, det är mycket fetare. Ja, och sen så kan ni gärna trycka på subscribe-knappen också för den är ganska fet. Ja. Och sen så finns det en sak till att trycka på. Det finns ju den här ring min bällan bredvid. Subscribe-knappen. Ses i nästa video!